på Robert Åhman Persson och så blir det lite yta för Daniel Gustafsson. Här kommer de 4-4 Örebro. Bollen från Daniel Gustafsson och Kamara. Kamara är onside. Bakom honom finns Ajdarević. Och här Kamara och 1-0 Örebro. Ja, det hinner bara gå en och en halv minut innan Al-Hassan Crespo Kamara ger ÖSK ledningen. Hela fjolårssäsongen förstörd på grund av skador, men ÖSK-arna har varnat för Al-Hassan Crespo Kamara att nu är han tillbaka. Och här ligger han bakom avslutet som Ajdarević får via en Hammarby-försvarare. Tillbaka till Kamara och så gör han ju det riktigt bra förbi Markström i mål. Och 1-0 omedelbart för Örebro, ja.